Så, de här talen A, B, C, D och E är fem på varandra följande heltal. Så då kan jag rita fem stycken positioner så här. Så att A är mindre än B, som är mindre än C, som är mindre än D, som är mindre än E. Och så vet jag att A är lika med minus två stycken D. Och eftersom att A är då mindre än D här, så måste alltså A vara ett negativt tal och D vara ett positivt tal. För annars så skulle inte det här fungera. Och om då A är lika med minus två stycken D, då måste, om jag skriver här då A, B, C, D, E, så då måste det där vara talet 1. För att det där ska vara talet minus 2. Och då måste B vara minus 1 och C måste vara 0 och E måste vara 2. Och alltså måste talet B vara mindre än 0. B måste vara minus 1. Så kvantitet 1 är mindre än kvantitet 2, det vill säga kvantitet 2 är större än kvantitet 1. Och då har vi svarsalternativ B.